I år är det 70 år sedan Folke Bernadotte mördades i Jerusalem den 17 september. Han var utsedd utav FN som FNs första medlare med den mycket svåra och utmanande uppgiften att medla fred mellan den nya judiska staten Israel och dess arabiska grannar. Orsaken till att Folke Bernadotte fick detta hedrande uppdrag var sannolikt att han i slutet utav andra världskriget hade lett en expedition, en räddningsexpedition in i Tyskland våren 1945. En expedition som genomfördes utav Röda Korset och fick namnet De vita bussarna tack vare att de 80 fordonen helt enkelt målades vita för att undgå bombardemanget utav de allierade trupperna eller stridskrafterna i slutet utav världskriget. Räddningsaktionen blev en stor framgång. 15, 20, kanske 25 000 personer räddades ur nazisternas dödsläger. Många skandinaviska motståndsmän, men också väldigt många judar, fick på detta sättet en fristad i Skandinavien och inte minst i Sverige. Många valde att stanna och en del valde att flytta vidare till Israel direkt efter andra världskrigets slut. Folke Bernadottes uppdrag i Mellanöstern tog tyvärr som sagt ett väldigt snabbt slut. Han fick bara tjänstgöra lite drygt 3 månader. Men under den tiden så var det ändå ett fantastiskt resultat som han uppvisade tillsammans med sina kollegor som var utsedda utav FN. De la grunden faktiskt till UNSO som man idag betraktar som FNs första fredsmission och som fortfarande verkar i regionen. Och jag tror också man kan säga utan tvekan att Folke Bernadotte inspirerade till etablerandet utav UNRWA som är FNs hjälporganisation för de palestinska flyktingarna. En organisation som grundades 1949 och fortfarande verkar till stöd för ungefär 5 miljoner olika palestinska flyktingar i hela Mellanöstern. Jag tycker man kan säga att det är hög tid att ge ett värdigt erkännande till Folke Bernadotte för de insatserna han gjorde både under andra världskriget men inte minst under sitt medlingsuppdrag i Mellanöstern. Och för att citera en närmare medarbetare till han från den här tiden, den legendariske FN-mannen Sir Brian Urquhart, det är hög tid att verkligen erkänna vad Folke Bernadotte har utfört i Mellanöstern.